Allihopa, välkomna tillbaka igen då till Let's Play Super Mario World till Super Nintendo med mig, Rekka. Vi började där vi avslutade och jag har förlorat alla mina power-ups. Jag är så duktig ibland. Men, det ska väl förhoppningsvis gå bra ändå. Wow. Oh. Där får vi en svamp i alla fall. Innan, aha, det är en sån här mellanboss också. Ja, men kul. Hallå, sånt här åker jag inte med. Det står två stycken och blockerar fucking ingången. Det gick att göra så. Okej, bra. Och vad är det för... Ah, det är en sån här! De tycker jag är lite läskiga. Och... Det där är jobbigt för att... Men det gick ganska bra ändå. Som tur var. Och jag ska inte hinna dö nu, va? Nej, jag menar det. Shit, jag blir lite orolig. De tycker jag är lite jobbiga. Är man snabb i början så har man ju kvar sakerna, annars måste man åka runt den här saken och typ lalalalalala, sega, dryga, heja, greja med tjejen. Mindre kul. Men nu då, way, en Butterbridge 1, okej? Okay. Jaja. Nej, inte autoscrollbana. Så tråkigt. Och de här åker upp och ner, eller? Ja, så där kul. Gud. Jag gillar inte sånt där, jag får panik. Det är liksom... This is the fucking doomed bana, typ. Så, får man göra lite snyggt då, och... Okej, känner mig lite halvt koncentrerad. Vi hoppar på alla såna här. Nej! Och så missar jag! Dö. Nu känner jag mig ännu mer rädd helt plötsligt. Jag har inte kommit till en checkpoint ens heller ju. Inte halva banan, orkar inte dö och börja ombränna. Det är så tråkigt. Och så svårt. Kan man ramla ner eller? Det är lugnt eller? Nästan. Ja, hur är det en specialare? Jag hoppar inte ens, jag bara ramlar. Okej, nu ska vi upp. Typ. Power up kanske. Får jag den? Ja, precis! Så lyckat! Det behövdes. Det tackar jag väldigt mycket för. Snälla spel! Musiken är bra, men jag känner mig... Jag är så van vid att ha fjäder, så... Jag blir så här, åh nej, har jag ingen fjäder, då blir jag typ rädd. För att man kan sväva lite då. Lite mer kontroll över hoppen. Vilket jag tycker om och trivs med. Men det verkar som vi klarar den här banan i alla fall. Gud, vad kul! Slapp göra ett misstag där. Nej! Ah! Så gjorde du ett misstag där istället. Men skit i det. För vi kör ändå. Okej. Och vad kommer vi till nu då? Butterbridge 2 kanske? Ja, men visst. Badududu. Åh, ge mig fjärden. Åh, vilken fin hopp. Ett duckhopp. Åh, förlorar vi nästan med en gång. Hade inte varit så kul kanske. En fjäder till. Tjena, kul. Alltid roligt med fjädrar. Ge mig fjädern. Way. Hoppa. Oh! Ja, det var bra att vi hade en till fjäder. Mycket slarv nu tycker jag. Jag skyller på att jag är trött och seg och typ inte... Wow! Nej! Men kom hit. Din... Åh, blått skal. De är ju livsfarliga här ju. Wow! Jag blir orolig. Varför ska ni vara så taskiga mot mig? Varför vill ni döda mig? Jag vill ju bara komma förbi. Man kan säkert gå ner i någon av dem. Eller ja, okej, kanske inte nu när man såg att det var flera. Och en Yoshi berättade också. Nej, nu är vi fulländade. Nu kör vi bara. Kanske man kom ner där. Jag vet inte. Oh. Shit, vad man får greja med grejen, eller? Och känner inte att jag vill flyga här kanske. För jag vet inte var jag hamnar. Eller ja. Skulle vi kunna... Åh, oh, sprite slowdown. Åh, jäklar. Ännu mer sprite slowdown, skojar du eller? Nej men du, ska jag missa alla de här nu? Tråkigt. Nu ska vi göra en backtracker här nu för att... Annars hoppar vi över ett slott, för det här är slott 4. Eftersom vi gjorde specialvägen. Så vi hoppar över annan, vi går tillbaka. Running in the 90s, Ludwig's Castle. Dit ska vi inte, inte än i alla fall. Utan vi ska... Kör den här roliga banan som vi gjorde in igen. Vi
vilken bana det nu var igen kommer jag knappt ihåg. Så länge sedan. Ja just den här, ja. Då är vi typ samma equipment som vi hade sist också i och för sig. Så det blir nog trevligt. Ser det går denna gången. Vi gör som innan, tar ett skal, kastar han, springer och så förhoppningsvis. Så gör vi så att vi inte får svampen där, för att det vill vi inte ha ändå. Flames. Nej, är inte större än banan eller? Eller? Ja, nu är det stjärna. Spring, spring, allt vad du pallar. Spring! Nej, kunde gått in baklänges så. Okej, vad ska jag göra? Jag ska ner hit. Ja. Oj, tjena, hej. Ja, jag tror man skulle lite också. Det gör inget. Yoshi är hungrig. Jag är inte så hungrig. Men, ja. Får vi ta en sån då? Vill jag ju inte ha kanske, men... Vi byter. Så, och springer upp här. Det var en tung väg att gå. Kändes inte som att Yoshi var typ menad så jättebra att ha här kanske. 30, aha. Vi får bonusbana, lite extra liv igen. Det är alltid kul. Se hur många extra liv man avslutar med innan spelet är färdigt. Det fanns ju en bana innan som man får så jäkla mycket extra liv av, men den tabbar jag över med. Det är svårt med den här fjärden tycker jag. Åh, hej. Åh, shit vilken blandning. Men ska jag inte ens få greja med grejen då eller? Så, ja, två extra liv. Det är bra, vi har inte fått mindre extra liv i alla fall. Två minst har jag haft. Tre eller mest har jag haft kanske, ja. Man vill gärna ha hela fallerullan lejen. Här ska vi klara på ett speciellt sätt. Så att ni får se en sån här specialgrej. Och den tror jag att jag vet vad den är nu. Eftersom jag såg ganska fort vilken bana det var. Wow! Aha, okej. Okay. Han dog. Det var inte allt med på kan jag säga. Eller, förresten. Vet jag alls vilken där bana är? Jo, det vet jag visst. Det måste vara. Men Yoshi, du får tyvärr inte följa med längre. Och, eller är den här banan? Shit, ja. Jo, det är den här banan. Nu vet jag vilken bana det är. De kan man snurra på. Snurra, snurra, snurra. Vi ska upp här va? Nej men, vad fasen. Jag vill inte ha... Ah, jo, bra, tack. Jag vill inte ha en sån här... Jag vill ha den här. Jag känner mig mer säker. Man ska hoppa på den här. Och så fort ner här. Så man kommer ner. Ska man simma runt lite med den här. Man simmar alltid mycket godare med skiter i power-up. Vi ska klara den här banan igen och det finns lite power-ups på vägen då. Men först ska vi göra den här. Den tredje block. Red Switch Palace. Du. Ja, och här kan man jobba på den här och utmana ödet lite. Men det känner jag inte att jag vågar just nu. Och shit, de var såna läskiga att de bara hej och grejer med grejen. Haha, hej då. Luring. Du. Pam. Det var klart ganska många banor hittills. För det här klippet. Gått ganska fort. Det känns som att tiden går så jäkla fort när man har kul också. För jag har faktiskt kul när jag spelar. Och ja. Jag tänkte just det innan jag glömmer av det. Kan ni inte lista era typ 3 eller 5 favoritspel till Super Nintendo? Och så kan vi se lite. Kan jag jämföra era listor lite och se... Hur många som kanske tycker lika på vissa spel och sånt där. Så kan man kanske välja något spel efter det. För jag väljer ju gärna spel självklart som ni tycker är kul och ja, har spelat för. Så lista, gör en lista så här på kommentarerna där. Över era topp 3 eller topp 5 favoritspel. Och ja, skitsamma om det är värsta RPG-spelet eller någonting som jag kanske inte direkt kommer börja lira, men bara för kul att se vad ni gillar för spel till SNES. Till Super Nintendo, Super Famicom, va? Oj. Denna banan ska vi hinna klara innan vi är totally klara, i alla fall väl. Så, har vi den igen. Nu kommer en sån här. Och ja, så kan man också göra.
checkpoint. Han springer sönder dem, tack. Slipper vi grejer med grejen. Skit i det där, vi har redan en power-up som är ganska bra. Wow. Ja, tjena. Kul att de blev somna, va, hej. Jäklar vad det blir snurrigt här nu, känns det som. Oh, wow. Top 5 Super Nintendo-spel. Kommentera. Och det här blir sista banan. För att jag hinner inte med så mycket mer. Mm. Badabadam bam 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 bay. Oh. Fan vad gött. Tänkte jag slänga mig i duschen. Och sen plugga lite innan japanskan. Och så kör vi spetbanan nästa gång. Och ha det bra så länge. Det här var Let's Play Super Mario World i Super Nintendo med räcka. Bye bye.